Oh, hi. Thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Gud, vad mysigt det ser ut. Okej, okay, jag lovade er en video där jag reagerar på mina gamla videos. Okej. Okay. Jag märkte nu att alltså, jag är typ ur fokus i typ 90% av videon. Det är bara, det är lugnt. Vi vill ändå inte se dig klart. Nej, men alltså jag kände bara så här, den här videon blev typ inte bra. Så därför gjorde jag så att jag tog inte med alla videos. Och om ni vill se en till video där jag kollat på mina gamla videos, så klicka på tummen upp. Om den här videon får, ska vi säga 1000 igen. Så att jag vet om ni kan det. Om den här videon får 1000 tummar upp, då reagerar jag på min första YouTube-video. Alltså ingen, alltså ni har inte sett den här. Utan det är typ 2014. Och så massa andra videos också. Så förlåt att den här videon blev lite så här, och lite dålig energi. Men om ni vill ha en till. Okej, okay, ska vi säga typ 600, 700. Alltså, klicka på tummen upp va. Och så kommer den till. Jag har ju undvikit att göra det här. För jag ångrade ju mig när jag kollade på videorna. Alltså, ingen normal unge beter sig ju så här. Men jag lovade er. Och man håller ju det man lovar. Alltså ändå, det är ändå så här. Det var förut. Alltså jag har förändrats. Tänk på det. Jag är inte så här fortfarande. Jag har min dator här nere. Så ni inte bara undrar, vad fan kollar du? Och så tar jag på mina poddar nu. Alltså säger ni AirPods eller säger ni poddar? Det känns som att jag är typ den enda som säger poddar. För alla bara, va? Och jag bara, ja men alltså mina poddar. Okej, nu kör vi. Åh, oh, cringe! Nu kör vi! Fy! Oj. Så, okej, nu kör vi. Bokstavligen kör alltså. Ja, vilken fart. Alltså jag lovar att det kändes för mig att jag flög. Alltså jag liksom lättade från marken. Och så kollar man på det och så ser det ut så här. Nej men oj oj oj. Vilken brutta. Älskar ju att jag matchar rött med rosa. Alltså jag var ju lika mycket fashion guru när jag var liten som nu alltså. Och håret behöver vi inte ens snacka om. Alltså. Men ta på dig kläder. Och så de där snygga brillorna också. Stolt också bara, det här är min väska. Alltså varför höll vi upp den här väskan? Här kommer du, kan ni hålla upp den här väskan? Okej. Wolfgang Gammel säger Agg! Men alltså vad trodde du när du ska stå och plåga katten? Och så vet du. Och så vågar inte jag säga sexy lady. Tja. Och så jag visste ju vad de sjöng. Nej men gud, vad är det här? Vad är det här? Jag vill inte. Vad gör du? Men. Jag vågar inte det. Men, vad gör ni? What the fuck you just fucking say about me, you little bitch? Vill du göra det? Nej, jag trodde väl inte det va? Så sluta oss göra taxi. Alltså stackarn, jag sitter där och bara, nej jag vill inte, jag vågar inte. Det var det här som gällde för att passa in alltså. Jag tror jag visste inte på stubben för dig. Två gånger och jag skrattade så mycket så att jag... Okej då, har du papper med dig? Okay. Stäng av och börja en ny video. Stäng av, nu kör vi om. Alltså... Nej men alltså jag ska då trycka upp den där ostkroken i min näsa. Det är det jag ska göra. Man undrar ju vad fan man gjorde som barn alltså.
Alltså, vad är jag på? Vad har jag tagit? Vad har jag tagit? Nej, men alltså, jag är inte normal. Det där är inte normalt. Du måste dröja om det! Och så bara... Nej. Ja, alltså jag verkade ju ha roligt i alla fall. Alltså, vattnet är fuckboys. Och så, alltså, ni som undrar vad fan jag gör innan. Jag hade då så dålig kondis. Vi trodde att jag hade astma. Så varje gång innan jag liksom tog djupa andetag, då var jag tvungen att liksom... Alltså... Alla bara, what the fuck gör du? Nej. Men alltså gud, man önskar att hon fick tuttar alltså. I'm still hoping. Det där är typ när jag kastar all min kärlek till en kille. Och vad jag får tillbaka. Alltså hur grymma skådespelare är inte jag och min syrra? Så nu. Men alltså kolla in våran bil. Alltså vi hade då byggt den där själv. Alltså vi hade då tagit en kartong och skärt ut och gjort så här ratt. Och vi hade gjort lysen och alltså, vi hade gjort dörrar. Alltså... Åh. Nu men alltså sluta. Jag började ju tidigt med de där filtrerna. Alltså de där filtrerna är liksom min grej. Tyvärr. Nej men alltså gud, jag minns hur jag tjatade på pappa att jag, alltså, jag måste få göra det där. Ja, det är klart han måste göra. Ja, det är klart han måste göra. Gick det bra? Nej men alltså nej. Och så hör man syrran liksom sitta och skratta åt mig också. Och jag bara, jag ångrar mig, jag vill in. Men alltså jag kommer inte ens upp på fötter. Nej, jag orkar inte ens kolla på det där alltså. Fråga mig inte, alltså jag vet inte vad jag håller på med. Ja, nu börjar jag klara mig också. Nej men oj, nu blir det lite för mycket. Jag vet faktiskt inte hur den här videon slutar. Och jag vill inte ta reda på det framför er. Really? Varför? Alltså varför? Vad jag vet, kan du filma när jag jonglerar liggandes? Frit! Alltså lillskit. Okej, det här får vara nog för idag. Har jag fått en glow up? Nej men alltså jag är ju typ lika weird nu som jag var då. Nej men vill ni ha fler såna här videos?
Tyckte ni om den här videon? Klicka på tummen upp. Ja, nu fick ni veta lite hur jag egentligen är som. Ja, jag vet inte vad mer jag ska säga. Hej då! Puss, puss.